men jag tror säkert det kommer en bensinmack. Kanske bara runt hörnet där framme. Okej, okej, vi kämpar på då. Bakom tallarna där någonstans. Kom igen, Henrik! Upp i backen! Nej, hör du, nu måste jag ta en paus. Vi tar en paus nu, Henrik. Jag går inte. Kan vi inte ta den sen? Sen? Ja. Ja, okej. Okay. Nej, nu är det sen. Nu? Ja. Är det sen nu? Ja, nu är det sen. Nej. Det såg lite tungt ut det där, Johan. Bolibompa-bilen, den är tung. Nej, nu tycker jag att vi lämnar sommar här och går vidare till hösthyllan. Och plockar något. Men vad hände hösten. I höstas? Där är hösthyllan. I september så... Just ja! Vadå? Den här måste vi titta på. Va? Det var ju när jag hittade ett mystiskt hål i studion. Kloge. Just det. Ni kommer inte tro att det är sant. Här nere. Jag skulle sopa bakom soffan och så drog jag ut soffan och hittade det här. Va? Det är ett hål rakt in i väggen. Oj! Jag blev åksjuk. Jag mår lite illa. Men vad var det som hände? Nej, men rör ingenting. Ställ tillbaka. Jag kommer ihåg vad illa jag mådde när jag åkte igenom det där röret i burkrummet första gången. Men vilken tur att jag hittade hålet, för det är jättekul där ju. Verkligen. Och vet ni vad det är för dag imorgon då? Det är nyårsafton, årets sista dag. Och nu är det långfilmsdags. Ja. Ett småkrypsliv. Mm.